Vi ska försöka lösa en tredjegradsekvation idag. Och eftersom vi inte har någon bra formel för det så får vi gissa oss fram. Och vi börjar med att antingen ta fram miniräknaren och rita upp den här för att grafiskt kunna hitta en lösning. Eller så försöker vi gissa och vi hoppas att de har valt snälla tal. För det gör de oftast i boken, typ så här 1 eller 2 som är en rot. Vi ser dock att positiva rötter kan ju inte finnas här. För något positivt plus 10 kan ju inte bli 0. Så om det finns några så är de negativa. Men vi kan ju försöka hitta dem i alla fall. Och om jag då säger att jag har en funktion som är precis det här som vänsterledet är, x i kubik plus x plus 10, så skulle jag kunna räkna ut det här, vad är f av minus 1. Och vi vet hur man räknar ut det här nu. Inget konstigt gjorde vi för många mattekurser sen. Så det blir minus 1 och minus 1 till och 10. Så det här blir 8 kvar. Det var ju synd. Vi fortsätter. Då är frågan, hur långt ska vi fortsätta egentligen? Man kan titta lite på den här. Man kan faktorisera 10. 10 är ju delbart med, ja, förutom 1 och 10, så är det även delbart med 2 och 5. Så 2 och 5 är bra faktorer att prova. Och i vårat fall då minus 2 och minus 5. Så vi provar med minus 2. Och när vi stoppar in minus 2 så får vi minus 2 i kubik. Det är ju minus 8. Sen får vi minus 2 till. Då är vi ner på minus 10. Och lägger vi till 10 så är vi faktiskt uppe på 0. Så det betyder att det här är en av lösningarna. Vi har alltså hittat en lösning. X1 är lika med minus 2. Jippie! Det betyder ju faktiskt att jag skulle kunna skriva om den här som x minus minus 2 gånger någonting. Visst vore det bra om vi kan räkna ut vad det där någonting är. För då kan vi ju istället för att behöva gissa oss till de två sista lösningarna, så kanske vi kan räkna ut de sista två lösningarna. Och vi ska göra detta genom att använda något som heter polynomdivision. Så vi tar ett polynom, just det här polynomet, och dividerar med ett annat polynom. Och för att få fram det här någonting så får vi dividera med det här polynomet. X minus minus 2. Det här var ju min rot. Och då skriver man upp det så här som långdivision. Och jag väljer att använda liggande stolen. Man kan använda trappan eller stegen, eller det finns andra sätt att göra det här på. Men jag tycker att liggande stolen fungerar bra. Lämna nu gärna en liten plats här där vi ska ha x-kvadrattermen. Vi har ju ingen x-kvadrattterm än, men den kommer, jag lovar. Och sen skriver vi plus x och vi har plus 10. Nu ska jag rita världens längsta stol här. Och den har ramlat lite. Så har vi stolsbenen och mellan benen här så skriver vi x plus 2. Och det är ju den här faktorn x minus minus 2. Det är samma sak som x plus 2. Då ska jag försöka att räkna ut vad det här blir. Och då tar jag första termen och delar med första termen här. Så x kubik delat på x. Och då vet vi att det blir x i kvadrat. Nu ska jag ta x i kvadrat gånger den här som jag hade som min nämnare. Så x i kvadrat gånger x, det blir x upphöjt till 3. Och sen har jag x i kvadrat gånger 2. Det blir 2x i kvadrat. Och notera att vi skriver de här på den raden där det faktiskt skulle vara. Eller den kolumnen där det är x kvadrat. Så att vi får dem över varandra. Det underlättar för nästa steg. För nu ska jag räkna de här minus. Och då tar jag den första. Jag kan ju till och med skriva in 0x kvadrat om jag tycker att det är lämpligt. X kubik minus x kubik, det blir 0. Och det ska det alltid bli om man är oträtt. Så då har vi 0 minus 2. Det blir väl minus 2x kvadrat. Härifrån går vi vidare. Och vi gör om samma sak igen. Så vi tar minus 2x kvadrat och delar med x. Och då får vi kvar minus 2x. Sen tar vi minus 2x gånger x. Och vi tar minus 2x gånger en 2. Och det blir minus 4x. Nu är det så här att om man vill så kunde man fylla på med de här
ovanifrån. Så jag hade kunnat skriva plus x plus 10 om jag vill. Det är också helt okej att hoppa över dem. Tycker ni att det är jobbigt i början så skriver ut alla för att ni får det fullständigt här. Vi ska dra bort den här biten som vi har. Nu blir det ganska mycket minustecken. Så först är det minus 2x kvadrat minus minus 2x kvadrat. Så det här blir plus och de tar ut varandra. De första ska alltid ta ut varandra. Det är en bra kontroll att man har gjort rätt. Sen har vi bara 1x minus minus 4x. Det är 5x. Så jag har plus 5x och jag kan ju lägga till den här 10x minus ingenting. Det blir, eller 10 minus ingenting, det blir 10. Och vi kör sista steget. Nu ska vi dela det med x igen. Så 5x delat på x, det blir 5. Och 5 gånger den här parentesen, det råkar ju bli just 5x plus 10. Och då går det ju faktiskt jämnt ut. För nu när jag tar den ena minus den andra så ser vi att vi får bara 0 kvar. Och det betyder att det här någonting, det är faktiskt så att vi kan skriva x i kubik plus x plus 10 som x plus 2. Den här biten kommer från faktorsatsen som säger att det här måste vara en faktor, x minus vår rot. Och den andra delen, det blir x kvadrat minus 2x plus 5. Den här biten kan vi faktiskt ta och lösa med en PQ-formel. Så jag kan lösa ekvationen, om jag bara skriver upp ekvationen x kvadrat minus 2x plus 5. Och vill jag lösa det med en formel så får jag ju minus den här halva. Det blir bara 1. Och sen får jag 1 i kvadrat minus 5. Det är ju minus 4. Så x blir 1 plus minus roten av minus 4 blir 2i. Så vi har hittat en rot. De andra rötterna var uppenbarligen 1 plus 2i och 1 minus 2i. De hade vi kunnat leta efter hur länge som helst på miniräknare, men hade inte hittat dem. Så polynomdivision, väldigt bra att ha. Går det inte jämnt ut så får vi en rest och det vill vi inte ha. Vi kan möjligtvis ha någon nytta av den matte 5, men oftast ska vi inte få någon rest utan då... Det ska gå jämnt ut och det går alltid jämnt ut om vi använder det här med faktorsatsen att det är en faktor, den här x plus 2 som den här gången.